Det här blir besvär. Kolla här, naturupplevelse, Svartån, mitt inne i stan. Vad bedömer du att det är, 15 meter bort dit? Ja. Något sånt. Titta. Här kommer den. Det var en fin kvist, det ska ner och dämma lite grann. Om vi tar bak lite så ser man, det här är alltså mitt in i centrala Västerås, ringleden bakom, och man ser domkyrkan längst upp till höger i bild. Ja, det. Vilken kväll, vilken afton. Två aspar här uppe vid Falkenbergska kvarnen. Och sen kommer bävern upp och hälsa på också. Tror du det är herr eller fru bäver? Vet inte. Ja. Det var jag som sabbat svaren. Där simmar den bort. Och där kommer nästa bäver. Nej, det är en asp. Ser du? Bävern och aspen möttes där. Nej, det var en asp också. Jag fick det på bild här. Helt otroligt. Jag vet inte om den gjorde det eller om den försökte. Jag tror den hade en pinne i munnen, du vet också. Det är som min bov hemma som åker iväg med pinne i munnen. Ja, han är duktig med pinne. Oj, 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 oj. Ja, då har vi alltså fått se både bäver och asp i samma bild. Är det något som brukar hända här vid Svartån i Falkenbergska? Det finns bäver här, ja. Det som är verkligen det roliga, det är att vi har fått sett aspen på mitt upp här. Fantastiskt. Det är ju, vi har ju gjort den här faunatrappan fast det kan vara 30 arter fisk. Det här är ett tydligt bevis. Det finns en kamera i trappan som heter, man går in på fiskdata.se. Där kan man studera och se vilka fiskar som har kommit upp. Och det ska jag göra nu kväll när jag kommer hem och tittar igen. Om inte det har vandrat upp de här dagarna. Nu har värmen bara kommit. För visst är det så att det är cirka 110 år sedan som det fanns fri passage för fiskarna förra gången? Det är någonting sånt. De inväg faunapassagen förra året, kan det vara så? Ja, nu måste jag tänka, det var nog 2020, nej, det var nog 2020. Mitt i covid, ja, det, vi får kika på det sen också. Du får göra det, jag får backa på lite grann, det kan vara 2019, klockan går 7. Sen börjar man här nu till hösten. Och det vi ser bakom oss här, det är ju Falkenbergska kvarnen då, vad sa du där? Börjar man gräva här till hösten nu? Till hösten kommer man att gräva och göra en ny form av trappa förbi den här kvarnen. Ja, just det. Och då kommer man också åtgärda vegetation och allt runt omkring. Förhoppningsvis så kommer man också bygga en eldpalkoja här någonstans för folk som man kan grilla. Så himla härligt, hörni. Jag kallar det för vildmarksfiske, mitt i city.
Det är framtiden. Ja. Och hur lång har du fastnat? Där, vi får kolla på det sen. Ja, om då fisken kan ta sig förbi Falkenbergska kvarnen också, då har vi ett antal kilometer upp nästa hinder, va? Och det är bort mot Kärkevägen och där bort. Är det någon kvarn där? Det är en kvarn där. Ja. Jag vet inte vad den heter, men det är inte där. Nej. Bort mot det här observatoriet måste man köra förbi. Länsstyrelsen håller på att jobba aktivt på något fiskevårdsområde här i området. Att få alla bönder att ställa upp och släppa till sina vatten och bilda fiskevårdsförening. Då sitter de på betal för fiskekort och grejer och så vidare. Det är ju otroligt. Och då är vi också förhoppningsvis att vi kommer förbi den där kvarnhindret. Ja. Det hindret där uppe också. Och då kommer de ändå upp i skumtiden. Vad tror du om framtiden då? Vi säger andra arter, öring och sånt. Tror du att det skulle kunna komma? Om man nu går in och tittar i Kolbäcksån så smoltar de i öring där för 4 år sedan. Då går man in på fiskdata.se nu så ser man att en 2 kilos öring vandrar upp. Oj. Så det är också på gång. Vore inte fantastiskt? Det vore fantastiskt. Och det kommer vi också smolta i händer förhoppningsvis. Så 3-4 år till så kanske vi har öring här också som kommer upp här. Nu planterar vi ju regnbågar som stödåtgärd för fisket. Ja, just det. Och det älskar ju folk. Det är ju premiär i fredags på 150 kilo. Ja. Och så brukar vi sätta i vår flot under dagen. Ja, det är ju fantastiskt. Du är min vän. Tusen tack. Ja. Hur var namnet? Claes Fröling. Claes Fröling. Är du någon reporter? Nej, det är jag inte. Jag är bara Rickard Lundgren. Från Svartån. Och du heter? Rickard Lundgren heter jag. Rickard Lundgren. Från Svartån, mitt i centrala Västerås. Tack så mycket. Ha det bra. Hej. Tack själv.